Ska det gå mindre pengar till svenska studieförbund eller är studieförbunden en så viktig del av vår demokrati att neddragningar måste undvikas? Jag sitter här med Jonas Andersson, välkommen! Tack så mycket! Sverigedemokrat och ledamot i kulturutskottet i riksdagen. Igår diskuterade du just neddragningar till studieförbunden i riksdagen. Berätta lite först, vad gällde debatten här? Vi hade debatt igår om utgiftsområde 17, det vill säga en del av statens budget. Av statens budget på kulturområdet kan man säga. För 2024? Ja, 2024, precis. Och, Ja, det blev en väldigt lång debatt, en, en ganska hetsig debatt delvis får man säga. Jag har varit med i ganska många budgetdebatter om kulturen tidigare, men mm. nu har man ju då i budgeten från Sverigedemokraterna och regeringen lagt fram ett förslag om att nästa år så ska vi ja, skära ner mycket helt enkelt på studieförbunden mm. och, och därför så blev vi, vänsteroppositionen blev då väldigt arg i debatten. Ja. Om jag förstår rätt så var det alltså en rekordlång debatt? här. Det var en debatt på det var väl närmare fem timmar. Jag... Ja. Mm. Och eh, varför vill ni dra ner minska på finansieringen till studieförbunden? Dels handlar det ju om att det generellt sett är ja, men tuffa ekonomiska tider. Men dels måste vi se att det funnits enorma problem vad gäller studieförbunden. Det har varit ett, ett enormt fuskande som har funnits bland studieförbunden. Till exempel kom det en, en rapport från Riksrevisionen för ett år sedan som visade på att det, när man granskade hundratals arrangemang så var det i 44 procent av fallen så saknade man underlag för att betala ut pengar. Så vi ser nästan i hälften av fallen så borde man inte betala betalat ut de pengar man gjorde. Alltså det finns ett fuskande och som har varit enormt bland studieförbunden som inte blivit bättre. Men eh, i tidavtalet finns en punkt om, om, om folkbildningen och studieförbunden där vi eh, med avstamp i den genomför en rad olika åtgärder för att ja, men, styra upp det här och se till att pengarna går till där de ska. Och Det är det vi håller på med väldigt mycket nu. Eh, ja, mm. sedan valet, helt enkelt. Ja. Men som du antydde så är det så det att vänstersidan i politiken då, de reagerar kraftigt. Och jag tänkte att vi ska se vad socialdemokraten Magnus Mannhammar sa i ett replikskifte som han hade med dig igår. Eh, och det här var då eh, efter att du hade påpekat då, att om Socialdemokraterna under sin tid vid makten hade tagit itu med de här problemen som du nämner, då hade ju de inte funnits idag på samma sätt. Och då ska vi se vad Mannhammar sa om det. Jag blir ledsen av att höra Sverigedemokraterna. Jag blir ännu mer ledsen av att se den politiken som Sverigedemokraterna har fått igenom i Sveriges riksdag. Studieförbunden och folkbildningen är ryggraden i svensk demokrati. De svenska partierna är en del av det civila samhället och bör också vara en del av, och är också en del av, folkbildningen. Och att skära ner på folkbildningen är att skada den svenska demokratin, är att, att undergräva den. Och det smärtar mig på många sätt att det här just nu sker. Det är, vi pratar om en slakt, ja det är en slakt när studieförbundet själva återkommer hit och berättar hur kommer det här slå mot era verksamheter runt om i hela landet. Så är det ungefär en tredjedel av verksamheten som kommer försvinna de närmsta åren. Och redan nu medan vi står här och pratar, för en månad sedan ungefär, så meddelar ett av Sveriges tio studieförbund att de redan kommer lägga ner sin verksamhet. Det här är ett väldigt hårt slag mot det civila samhället och mot demokratin i Sverige. Jag beklagar att det händer och jag hoppas att vi skulle ha en seriös diskussion om det som händer här och inte en svartmålning utan snarare en diskussion om hur viktig folkbildningen är för Sverige. Ja, och det här var då alltså i ett replikskifte med dig där i riksdagen. Det, det var ju flera saker här. Vi ska ta några som han lyfte fram här. Ett, en så viktig del av vår demokrati. Vad säger du om det argumentet? Det man ofta gör från, från sossarnas sida och en del från vänsterkanten det är att man hänvisar till liksom, folkbildningsväsendets roll i samband med demokratins framväxt i Sverige för över hundra år sedan. Mm. Så Man lever väldigt mycket på gamla meriter. Men I själva verket så har vi enorma problem med att pengarna går ju till saker som snarare underminerar demokratiska värden i Sverige. Det har ju varit till exempel, ABF kan vi ta som exempel. Studieförbund nära kopplat till Socialdemokraterna. Mannhammars eget parti. De har ju haft gängkriminella på fritidsgårdar i Botkyrka som har arbetat där. Så man har haft, man haft narkotika, vapen på fritidsgårdarna, den typen av saker. Och så ledde mm. det till och med fram då i Botkyrka till att man kuppade bort kommunstyrelsens ordförande i Socialdemokraterna där gängkriminella tillsammans med personer från ABF hand i hand gjorde det. Mm. Och på, hur kan man då stå i talarstolen i riksdagen och hävda att det här bara automatiskt liksom är bra för demokratin? Ja. Pengar i studieförbund. En annan sak som jag sa, det är att ni ägnar er åt en svartmålning av eh, studieförbunden. Vad säger du de om det? för negativt? Finns det något positivt med studieförbunden? Eller? Men visst gör det det. Det finns ju vettiga saker också. Till exempel det finns det kurser där man kanske då syftar till att ta jägarexamen. Det kan handla om att man lär sig ett nytt språk. Och så där. Det är klart att den typen av ämen, färdigheter och så vidare kan betyda mycket för människor. Men nu handlar det om miljardbelopp som pumpas in. Det här. Och När fusket är på en enorm nivå som vi har sett så kan man ju inte som ansvarsfull politiker skicka in miljardbelopp i det här längre. Och Dessutom när vi har då ABF så Sossarnas närstående förbund som har gängkriminella i verksamheten. Men även islamister har vi problem med i folkbildningen. Mm. Också. Och då, det är snarare så tycker jag att sossarna står och har en väldigt naiv syn på det här. där Man tycker att man ska pumpa in pengar utan att liksom, ta hänsyn till var till tar vägen. Ja. Du, en annan sak som jag sa, jag är inte säker på att det framkom här det var det att verksamheten där, den är redan reglerad och kontrollerad. Räcker inte det som man redan har gjort? Vad säger du? Absolut inte. Okay. Det är så att 2020 så uppdagades en enorm skandal på Järvafältet i Stockholm när det visade sig att en rad studieförbund hade fuskat väldigt mycket. Helt enkelt. Man hade betalat ut hyror två, tre gånger till samma lokal. Det var studiecirklar med deltagare som inte fanns och så vidare. Alltså det var en massa, massa fusk helt enkelt. Och det här blev ett startskott lite för de senaste, de senaste årens debatt om studieförbunden och fusket. Mm. Så där har vi haft ett, ja, det har varit ett enormt problem helt enkelt de här, de här åren med det här. Och att då som Socialdemokraterna inte förstå liksom, vidden av fusket och stå och säga att allting är guld och gröna skogar. Det, det är snarare det som har gjort att vi behöver ta i med, med tuffa tag helt enkelt för att stödja upp nu i folkbildningen. Och du, om vi går vidare, då, de här tuffa tagen här nu. Mm. Vad innebär det rent konkret? Hur mycket minskar ni resurstilldelningen? Här? Ja, det är med 250 miljoner kronor redan det står. Sen är det år 2025 är det 350 miljoner minus och sen en halv miljard minus 2026. I förhållande till en helhet som ligger på? Ja, strax under 2 miljarder. Så att det, okay. det blir nästan 25 procent som försvinner år tre då, kan man säga. Mm. Eller det blir till och med lite mer än 25 procent. Och Det är nödvändigt, men jag, jag kan Se så här också, Låter man pengarna gå till där det ska, då har man ju alla möjligheter att kunna bedriva en bra verksamhet fortfarande. Ja. Sen så tycker jag tycker också att det är, det är frågan om att i studieförbunden, så är det, det, det är förvisso bra saker, men någonstans vill man ha den här typen av verksamhet så kan man ju också eh, göra det där vid sidan av. Det måste inte alltid vara så att skattepengar ska pumpas in i allting. Eh, utan, nu behöver vi prioritera andra saker också i statsbudgeten. Ja. Jag tror vi slutar där. Jonas Andersson, stort tack för att du ville komma till Riks. Tack så mycket. Och tack för att ni tittar på Riks.